och välkomna tillbaka till Annikas liv. Här har Annika spenderat, eller hon håller på och spenderar natten. Men alla håller ju på och sover hela nätterna, så Annika får ju roa sig bäst hon kan och försöka få upp sina skills genom att sjunga i duschen till exempel. Och sådär. Annika vill ju prata med Messias den andra, men jag kan inte ringa honom när det är mitt i natten, så det går inte. Men hon vill köpa ett instrument. Jag kan inte köpa det åt dig här, Annika. Vi får köpa det hemma. Och där hemma har du redan ett instrument, så det är så. Finns inget att göra här, eller? Vi gör så här. Annika får minsann öva sig på att sjunga. Tills det är dags att gå till jobbet. Eller tills Lilan vaknar i alla fall. Oj, det här går han. Han är tydligen väldigt ilskel. Ja, han kan ju få lugna ner sig. Jag tänkte hålla på och försöka blidka honom när han är så där. Herregud heller. Här står Annika på toaletten och sjunger. Det är väl ett ställe så bra som något. Sjung mera sånger. Vi snabbspolar lite för att ja, det låter inte så bra. Superblarg, superblarg. Ja, okej, var du färdig nu redan? Det var snabbt jobbat. Varför går det inte alltid att sjunga alla sångerna? Nu går de snart upp till level 3 redan. Alltså det går ju fort när det går fort. Om man säger. Snart är hon lika bra på det som på sin komediförmåga. Klockan är 6.44. Kanske att Lilan vaknar snart. Nej. Han kanske har lugnat ner sig. Vi kan ge honom någon form av komplimang. Alltså egentligen så kanske det är bättre att ägna sig åt att bli vän med någon som det är lite lättare att bli vän med än den här otrevliga Race. Men jag tänker ändå att nu är vi ändå här. Och ja, just det, jag skulle ju kunna åka iväg någonstans, men jag tycker det är taskigt att lämna Liland bland hennes släktingar bara sådär. Vad var det där? Han bara sträckt ut handen. Nej, han är fortfarande arg. Det var ju inte så bra. Vi får väl försöka charma honom så gott det går. Säg att han har snygga kläder på dig, dra något skämt och så här. Det blir jättebra. Berätta någon dramatisk historia. Ja, men nu går det väl ganska bra. Nej, det där gillar han inte. Oj, oj. Vad händer nu? Jag tycker man måste så här passa på dem hela tiden. För att rätt som det är så går det inte bra. Vi ska inte be om ett lån nu. Nu går han bara. Han bara, jag ska äta frukost. Nu kommer vi inte få beröm för att vi diskar åt dem. Men det är väl så här snällt att göra det i alla fall. Så det kan vi göra. Varför du var snäll och tacksam för att vi fick sova här. Och för att det var en trevlig fest igår. Och sådär. Här satte jag ett litet matbord och tänkte mig att de skulle sätta sig och äta här. Men det gjorde ingen och det kanske beror på det här fina trädet som jag satte där. Men det stod centerpiece och det brukar man ha mitt bordet ju. Så jag tyckte att man skulle få ha det. Ja, god morgon Michon. Hon bara, har inte du sovit på hela natten? Hon bara, ja, så jag låg i sängen en stund. Hur mycket disk fanns det egentligen? Try for baby. Jag tycker inte att de ska skaffa barn ännu. Vad tycker ni? Tycker ni att de ska skaffa små kids? Skriv det i kommentaren i så fall. Jag tycker det är lite tidigt som sagt. De blev liksom precis tillsammans. Men alltså hittills så har jag inte märkt på en enda tomt någonting av de här egenskaperna som tomterna har. Det är lite konstigt tycker jag. Länge du diska, Annika? Hur ska du nu då? Nej, men det får det räcka. Du har städat nästan allting. Hon bara, ja, okej. Vet du, Res skällde ut mig på toaletten. Han bara, Jordan. Ja, tokigt va? Come best friends. Okej. Det knäppa är när man gör det, då är att om man har en annan bästa vän så är de inte bästa vänner längre. Man får bara ha en bästa vän. För att annars är de inte bästa vän. Ja, det är väl liksom. Ska vi be honom lite pengar? Ja, men vi får skynda oss. För att vi ska snart till jobbet. Han gick. Annika and Shaquille have fallen out of touch and are no longer best friends. Ja, nej. Jag sa ju det. Det blir ju så. Dags att gå till jobbet. Jobba fint nu, Annika. Vi har ju... Det borde nästan kunna bli... Right jokes. Not started? Hur kan det vara not started?
Jag har ju övat på musik hela natten. Jag som tänkte att nu blir hon säkert befordrad så mycket som vi har övat. Men nej. Titta vad roligt. Jag tror grannarna har Rajtan Tajtan minsann. Vad knäppt. Ja, okej. Okay, ja. Det får de väl ha om de vill. Det var lite kul. Man ser vad de gör för någonting. För att när man bor i ett hus då ser man ju inte vad grannarna gör. Vilket i och för sig även betyder att man själv har lite privacy. Om man säger så. Kanske vi ska hälsa på dem där sen. I heard you and Leland started dating. Congratulations on landing a new boyfriend. Thank you. Snabb spola då. It's game night. Jaha, tack. Vad betyder game night? Promotion. Yes. Jag hoppades. Annika is gloomy. Gloomy sims often suffer sadness which can affect those around them. Yep. Okej, okay, hon har liksom feeling sad. Men hon är fortfarande glad för hon har så många buffar. Som tur är. Annika has been promoted to open mic seeker. She will now make an additional 13 simoleons per hour for a grand total of 36 per hour. Alltså vi har rätt mycket pengar nu. Nu har vi liksom 1000 simoleon här. She also has received the following bonus 451 simoleons. Porker Pro business card holder. Just det, vi kanske har lite grejer i inventoriet. Her next shift is Friday at 5 p.m. Vilket rum ska vi ha som sovrum egentligen? Det här ser ut som ett vardagsrum och det här ser ut som ett väldigt bra sovrum. Så här tycker jag att vi köper oss en ordentlig säng på en gång. Just det. Och här kan vi kolla. Jag har Masterchef Potrack. Okej, okay, om där är vardagsrummet. Här är nog en toalett. Kommer vara. Var ska vi ha? Ska vi ha kök här eller där? Vi skulle kunna ha kök här. Jag sätter den här här. Här! Vi har inget kök, men vi har kastruller. Bra va? En datorstol. Jag kan sälja den för 185 simoleons. Jag vet inte om det är värt det. Vi har också fått den här. Så här. Det ska stå på skrivbordet som jag eventuellt ska köpa någon gång. Ska vi sälja den här? Vad ska vi med den till egentligen? Seriöst? Nej, vi säljer bort den. 275 minsann. Och nu ska vi köpa en ordentlig säng. Eller ska vi börja med... Nej, men vad gör jag? Vi ska väl kanske börja med en toalett så att vi vet att vi har råd med allting. Ta den billigaste. Oj, den var verkligen billig. Den var så billig så att jag tycker att det är fusk att köpa den. Eftersom det är custom content. Sånt håller vi inte på med utan vi tar den billigaste sånt. Toaletten. Alltså jag är lite sådär. Man får liksom inte fuska. Och det där föll under fusk. Bara för att det kan, ska vara, det ska ju vara svårt att få pengarna att räcka. Då kan man inte hålla på att ta massa sådana här custom content som är extra billigt. Nu ska vi se. Vad är den billigaste dubbelsängen som... Ja, det är den där. Den har Energi 4 Stretch Leaf 1. Den här är obekväm så den här är liksom bättre än den. Alltså har ni tänkt på det? Men den är ful. Den här är ju mycket bättre. Eller ska jag köpa den bästa sängen? Nej. Vi köper den här. Det blir jättebra. Så. Här blev det jättefint. Oj. Och just det, Annika vill ju köpa någonting. Start a club gathering. Då vill hon ju göra det. Kommer ni ihåg att jag bestämde? Men vi ska sätta upp... Alltså jag vet inte vad vi ska göra med den här bilden på Alonso egentligen. Vi sätter upp den här tycker jag. Titta vad fint. Add frame. Annika och Leland. Varför man inte skriva mindre än? Nej, jag ville skriva... Nej, okej. Okay. Inte tre, jag vill skriva mindre än tre. Fick inte jag göra. Oj. Finns det ett sopnedkast eller? Ja, det gör det. Jag tycker att det är så jobbigt att de har avbrutit. Vad heter det? Slutat ha sopnedkast. Invite to hang out. Greta bor där. Eller Geta, Gita. Var någon gammal tant, henne vill vi inte ha. Vem bor här överallt? Tror jag. Nej, det var ingen hemma. Ingen hemma. Ingen bor här. Nej, det var ju tråkigt. Kanske flyttar in någon där sen. Men då får vi ju, eftersom vi måste, så måste vi väl starta en club gathering. Men jag tror vi... Oj då. Nej, det gör vi inte. Vi kan starta en med de här. Lifehackers. Jag tror att... Leland vill nog gärna vara med där. Nej, jag får inte bjuda in honom. Varför inte då? Vad konstigt. Jag råkade bjuda in Theon för jag tyckte han passade där. Så det är så. Start gathering. Inga klubbpoäng. Nej. Okej. Okay. Så Vidde. Hon ser verkligen ut som en... som en bov.
Jag tänkte liksom att vi skulle... Nu är vi ju redan vän med de där, ska vi se. Han är vi ju redan vän med också. Nu vill jag addera till min samling av vänner. Oj! Det här går ju inte åt rätt håll. Varför blir han så här sur för? Jaha, han vart ju svartsjuk. Ja, men ska du se, du vill liksom inte gå på en dejt med mig ens. Hörru du, kan du liksom skärpa ihop det? Kan man säga så här, jag vill bara vara vänner, tack. Innan han blir alldeles skitsur på oss. Det var ju inte så lätt, det här inte. Han bara kom hit och var sur. Vad har du blivit tillsammans med någon annan? Ja, det har jag. Just det, vi måste ju kanske spara lite pengar till hyran. Så det kan ju vara bra. Tänka på det. Ask the date. Måste alltid bråka med alla, eller hur? Varför vill hon... Va? Hon bara, fight. Du är galen. Nu ska du slåss med honom helt plötsligt. Ja, nu vet jag varför. Hon vill ju bråka bara för att det är en mayhem-grej. Eller inte mayhem. Det är ju lifehackers. De vill ju slåss här nere. Där. Fight with everyone. Don't fight lifehackers. Här är någon som vi kan slå ner. Hahaha. Kan hon bara slå ner en tant? Nej, men Annika. Det kan du inte göra. Det får hon inte göra. Det är ju elakt. Du kan inte bara gå och mucka gräl med vem som helst ute på... Här i huset. De får gå ut på gatan. Men varför går de inte in? Så, ja men då kanske Annika kan spela för allihopa. Nej. Vad då tänkte du göra det, eller vadå? Välkommen till Lifehackers. Hoppas att du har skoj här. I den här fantastiska gruppen. Jaha, hon måste vara pianoskill level 3. Då får hon väl öva lite då. Ja, men du får väl flytta på dig när jag ska sitta där. Skämta med honom, kanske han ställer sig upp. Av glädje. Varför flyttar han sig inte för? Jag vill ju vara där. Give apartment key. Ja. Det blir lite konstigt, blir det väl. Nu är han generad också. Varför då? Var tog Lila vägen? Kom inte han in? Hallå? Nej. Okej. Okay. Men eftersom vi fortfarande vill prata med Messias den andra så kan vi ju försöka ringa honom. Chat. Det räcker väl. Hey neighbor, I'm bored. Want to hang out, socialize or do whatever your heart desires? Tanten försöker smickra in sig. Jaha, ja, det kan vi väl göra. Agree to hang out. Okej. Okay. Jag ska bara ringa min bror först. Nej, hon för. Det där är River helt plötsligt. River blev en tonåring. Och det där går ju verkligen inte fort. Levla lite snabbt Annika så får du sluta med det där. Så, agree to hang out. Kommer vi umgås hemma hos henne då eller hemma hos oss? Och Lifehackers bara, vilken trevlig lägenhet som vi kan hänga i fast det fanns inte så mycket möbler här. Hej hej! Gida, visit apartment. Alltså jag vill bara se hur hon bor ju. Aha, okej. Okay. Ta med oss alla. Jaha, Leland, han drog då. Ja, det gjorde han tydligen. Jag tycker vi... invite to hang out. Invite to hang out at current lot stod det faktiskt. Jag ibland så snubblar jag lite grann på orden känns det som. Annika blev plötsligt väldigt social. Hon vill umgås med henne och med Lifehackers och med Leland och vill prata med Messias. Allt på en gång. Raj Rasoya. Det tillfredsställde ju tydligen inte behovet av att snacka med honom. Det var ju tråkigt. Då får vi väl bjuda över honom också då. Det blir så här inflyttningsfest typ. Vi kanske borde ha en inflyttningsfest. Klockan är 8 på kvällen. Ja, vi kanske borde få... Jaha, då blev det så här då. Jaha, okej. Okay. Jag tror att Annika vill köpa åtminstone en soffa. Och kanske en kyl. Kanske en bar. Så, min dator hängde sig lite grann. Men nu är vi här. Jag ville bara se hur de bodde. Oj, det var ett välinrett hem. Vilken fin bokhylla. Alltså, jag skulle vilja att man kunde ställa massa saker på alla de här ytorna. Då vore det superbäst. Här kan man tydligen träna och titta på tv och sitta vid datorn i ett litet arbetsrum liksom då. Här har vi... Det var nice. Nice, nice. Och väldigt nice. Ja, så här fint brukar det inte bli när jag inreder känner jag. Men, eller ja, det
brukar väl bli fint, visst det, men det brukar ju inte bli precis så här. Ja, de bor det fint. Vad vill Annika göra nu? Hon vill ge bort nyckeln fortfarande. Till vem då? Hon är liksom inte alls bra vän med någon av de här. Så att det var ju tråkigt. Men hon kan ju prata lite med den här kvinnan här. Det kanske kan vara bra att ge nyckeln till grannen i och för sig. Är hon bra vän med henne? Smickra henne. Det blir jättebra. Och så kan ni fråga vad hon jobbar med. Nej, det kan hon inte alls det. Discuss neighborhood changes. Men jag tycker fortfarande att vi bör bjuda in Liland. Nu bjuder vi för sig in honom till grannen här, men det gör ingenting. Och sen kan vi joina det här lilla. Jaha, Liland, vad säger jag? Theon, han bara gick in här och satte sig vid datorn. Va? Den här skärmen är böjd. Väldigt konstigt format. Vad stod det här nu då? Vill han komma eller? Han kommer snart. Okej. Okay. Och när det stod snart, då menar vi verkligen snart. A.k.a. now. Rhapsody about piano. What? Okay. Och han var flörtig. Så pass. Men! Vad vi gör här nu, denna afton, hemma hos grannen som tydligen står utanför. Det får vi se i nästa avsnitt, för att nu tänker jag avsluta eftersom det har gått typ ett dygn. Normala fall så brukar jag ju avsluta när Annika går och lägger sig, men det kommer ju inte att hända än på tag. Så att vi får ses nästa gång. Så ha det så bra så länge. Hej då!